Det är med fasen en skandal. Här ligger människorna på trottoarkanterna. Emot väggarna. Tja. Ja, nu är det faktiskt söndag morgon. Och jag har åkt runt en sväng här på stan. Det som skrämmer mig är att se de här uteliggarna ligga efter gatorna. Och människor, myndigheter, cyklar och går, åker bil. Alldeles i närheten av dem. Bara någon meter ifrån. De tittar inte till dem ens en gång. Och detta är i Sverige idag. Helt sjukt. Jag skäms faktiskt. När jag får se det här. Nu är det ju så att en del kanske vill vara uteliggare. Men fick de en chans, en möjlighet till bostad, så tror jag att de väljer hellre det. För ingen ska behöva ha så i ett sådant land som Sverige. Ja, suck. Grand Hotel, Stockholm. Här ska du vara fruktansvärt rik om du ska få gå in genom dörrarna där. Jag tror inte ens att en uteliggare har fått vara i närheten av den här ingången ens en gång. Var här Obama bodde. Här kommer Amy Diamond. Jag viskar en bön.
som har tappat hopp. Alla där ute som längtar. Alla sover nu, alla utom jag. Så viskar.